Hur låter egentligen Stockholm och kan oljud vara musik? De här frågorna försöker en etnolog och en musiker ta reda på i projektet Oljud Stockholm som nu ställs ut på Ekoteket i Kulturhuset. Julgnissel i tunnelbanan, storstadstrafikens buller och väsnande byggarbetsplatser. Stockholm är fullt av ljud som de flesta upplever som obehagliga och störande. Men staden innehåller såklart också ljud som folk uppskattar. På våren när det börjar bli varmt och de börjar åka skateboard så hör man det där rasslet på trottoaren. Gatumusikanternas fina musik. De där flyglarmen som går varje måndag första månaden eller vad det är. De är ju härliga, de kan vara jättesköna ibland att höra och jättejobbiga. Enligt musikern Håkan Lidbo och etnologen Elin Fransén är det snarare hur man lyssnar än vad man lyssnar på som skiljer oljud från musik. Tillsammans driver de projektet Oljud Stockholm som uppmärksammar stans ljudmiljöer och uppmuntrar till att lyssna på dem med nya öron. Till exempel så kanske den som inte vet någonting om motorcyklar tycker att när Harley Davidson-gängen bullrar på sommaren att det är ett väldigt jobbigt ljud. Men den som har en Harley Davidson själv eller som till och med meckat med sådana motorer tycker att det låter som ljuv musik. På Ekoteket i Kulturhuset pågår nu utställningen Oljud Stockholm där man kan utforska stans ljud. Vid utställningens fyra stationer kan man lyssna på Stockholmsljud, blanda dem med varandra och tonsätta dem med elektronisk musik. Håkan Lidbo och Elin Fransén har också tagit fram en interaktiv ljudkarta över Stockholm, där vem som helst kan ladda upp sina ljudfynd. Vid Odenplan, där, det är en av mina favoriter. Det är en person som väntade på en buss på natten, helt ensam. Det var ödsligt där och jag tror det var på vintern också, så det var mörkt och kallt. Och han satt där och väntade i en busskur och så hörde han plötsligt hur ett väsande ljud började liksom låta ganska läskigt. Sådär. Och sen kom han på efter en stund att det var en biljettautomat som kanske hade slut på pappret. Liksom. Och den stod där och hostade. Liksom. Så han har laddat upp den på kartan och kallat den för astmaautomaten. Vi tycker till och med att, man kan, att det kan vara värt att besöka Stockholm som turist eller så för stadens ljud. Skull. Inte bara för att vi har rent vatten och vackra vyer och så, utan för att vi har ett intressant ljud.